Jag heter som sagt Meri Wasberg och jag har det stora nöjet att få vara kommunstyrelsens ordförande här i Haninge. Och leder då den samarbetskoalition som består av oss Socialdemokrater, Miljöpartiet och Centerpartiet. Haninge håller ju på att omvandlas från en vanlig liten kommun till någonting mycket, mycket större. I somras så passerade vi 83 000 invånare. Vi är nu Sveriges 24:e största kommun. Och vi håller på att bygga stad i Haninge. Inte någon liten extra stor centrumanläggning eller så, utan vi håller på att bygga stad. Och det här ljusprojektet är ett sätt att faktiskt locka fram lite stadskvalitetsmässiga värden, skulle man kunna säga. Därför att det som i alla fall jag tycker kännetecknar väldigt mycket en stad, det handlar ju om att det är liv och rörelse. Och att det är liv och rörelse under en längre tid utav dygnets timmar. Dessutom är ju så att vi nu är, ja, man kan säga så här, vi befinner oss i mörka tider. För att det är ju höst, som sagt. Vi befinner oss lite grann i mitten av hösten nu. Och vintern är i antågande. Och då behöver vi ljus och upplysning. Och jag tror också att vi kan behöva ljus och upplysning av ett helt annat skäl. Och jag tänker faktiskt tillåta mig att just idag också faktiskt vara lite politisk i min inledning. Därför att de mörka tiderna handlar inte bara om årstiden. De handlar också om den tid som vi lever i. Där vi ser andra typer av ljus ta plats runt världen. Där vi på många sätt kan säga att världen står i brand. Här har vi lyckan och lyxen av att njuta av ett levande ljus. En belysning som lyser upp vårt vintermörker. På andra platser på jorden så betyder den typen av snabb upplysning någonting helt annat. Vi har också under de senaste veckorna, de senaste månaderna fått ta del av väldigt hemska berättelser om människor som flyr hals över huvud. Tar sig över stora landområden, tvärs över kontinenter för att söka en frihet och en tillflykt hos oss. Där det är som mörkast. Vi har också en tid då ett politiskt parti har tagit plats i vår riksdag, i vårt landsting, i vår kommun. Ett parti som faktiskt inte hymlar med sin intolerans gentemot människor beroende på vilken religiös åskådning man har, vilken hudfärg man har, vilken etnicitet eller andra orsaker som skiljer vi från dem. Det där gör att jag tycker att det är så många dimensioner som kommer in i arbetet med ljus, upplysning och belysning. För det är så, när tiderna är som mörkast, ni vet i sagans värld, vad händer med trollen när ljuset, när solen kommer fram? Jo, då spricker trollen. Och precis av den anledningen så tycker jag att det är extra häftigt att just idag få vara här och få prata om den här tillfälliga ljusinstallationen som kommer upplysa oss under några dagar. För just idag är också dagen då Migrationsverket har valt att ta vårt erbjudande med ett antal tillfälliga platser till förfogande. Och jag hoppas och jag utgår ifrån att Haningeborna visar den generösa gästfriheten och hjälper oss att se till att de här människorna verkligen har funnit en trygg plats i avvaktan på att deras asylansökan kommer att behandlas.